Hej välkommen för, till kapitel 2 Jag ska gå igenom Räknelagar i matematik M1C Om du vill hänga med så kom till eller öppna boken sidan 62 till 65 men vi kan börja med 62 och sen fortsätter vi Okej okay. eh, Ja, räknelagar eh, inte bara de som vi har lärt oss egentligen vi har ju prioriteringsregel den här lärt dig och det går vi igenom också senare. Men vi börjar med den här kommutativa lagarna. När vi ska addera till exempel A adderar med B Det är samma sak att säga B adderar med A. Så om vi skulle ge ett exempel så har ju 5 adderar med 3 det är samma sak som 3 adderar med 5 De har samma svar. Det är också gäller för multiplikation, så om jag skulle multiplicera A multiplicera med B är det samma sak som att säga B multiplicera med A. Så till exempel 5 multiplicera med 3 är samma sak att säga 3 multiplicera med 5. Den här heter distribu... kommutativa lagar heter den här. Det här bara gäller för addition och multiplikation. Så den inte gäller för subtraktion och uh, division. Det kan vi inte använda dem. Bara för addition och multiplikation. Okay. Prioriteringslagarna, vad du har du lärt Är att när du ser olika till exempel jag ser 2 adderat med 3,4 adderat med eh, 3 gånger 4 adderat med 4 6 ser vi eh. Multiplicera med 9, jag med 5 okay. Då, då när, vi, när vi räknar den här så om vi ser olika Vi kan börja med parenteser så Vi kan börja med den och sen vi kan efter det, det är det första Efter det så vi ska vi ta Multiplikation och division samtidigt alltså. Sen vi har det sista det är ju addition och subtraktion. Så om vi skulle göra som de har gjort det så har vi Två adderar med tolv adderar med sex multiplicerat med fyra så vi gör det där parentesen först. Okay. Vi gör det här multiplikationen här därför att vi har ingen parentes. Det är vår högsta multiplikation egentligen. Så har vi 14 addera 24. Så har vi 38. Så följer man dessa lagarna, dessa lagar så mycket, mycket eh, möjligt att du kommer att få rätt svar. Gör du inte det så jag brukar säga du hamnar i fängelse så alltså, du, du får fel svar. Okay. Nästa som i den här, det här avsnittet är distributiva lagen. Det. Så vi till exempel om jag skulle multiplicera med A med B och C Jag, nej, jag distribuerar dem. <laughs> Därför den heter distributiv Bit lagen, Distributive eh, law heter den. Ja, så jag ska distribuera dem så har jag A multiplicerat med B och sen A, A multiplicerat med C. Så jag ska multiplicera A till både B och C. Var, när kan vi använda den här? Vi kan använda den här när vi ska ta bort parenteserna. Den som jag ska gå igenom nu. Så till exempel exempel här. Jag har två multiplicerade med 4 eh, minus 3. Jag har två sätt att göra den här. Jag kan räkna genom att 4 är två. 2 multiplicerar med 1. Det är klart. Eller man kan distribuera den. Så har jag åtta. Jag ska visa först 2. Multiplicerar med 4. Subtraherar med 2, multiplicerar med 3 så har vi 8. Subtraherar med 6 så får vi också 2. Okej? Okay? Det är den som är distributiva lagen. Men om jag till exempel så här, minus 3 och sen 7 minus 4 till exempel, så har jag antingen Fortsätt att göra det igen så har jag negativ 3 Multiplicera med 3 Så har jag negativ 9 Eller jag kan multiplicera in alla detta Så är så att det negativ 21 Addera med negativ negativ är ju 12 Så får jag negativ 9 Okej, okay. vad som gäller nu då när vi pratar om, om uh, distribution. Blue, ne, vad heter den eh, ta bort parentesen, så exempel jag har ett adderat med B plus C om det här är positiv så det är ingenting att jag måste tänka. Men om jag har om den här är positivt, menar jag har jag sagt negativt, förlåt mig. Om jag har negativ istället så ändras alla tecken. Därför den ska du multiplicera in så ändras alla tecken där inuti. Det är den som är viktigast att du ska lära dig här. Eh, vi tar några exempel som vi har här så har vi den, multiplicera med den. Så har vi 10x och, och sen den multiplicera med den och där med 15. Där är vi klara. Du kan förenkla om du kan men just nu vi kan inte förenkla. Sen vi har negativ 3 Multiplicerar vi 4x så har vi negativ 12x Sen negativ 3 multiplicerar vi negativ 2 så har vi positiv uh, 6, inte 12 igen. Positiv 6 mm. Och sen tittar vi på några exempel till. So vi har 8 minus 2a plus 3 subtraherar med 5 minus 9a. Så har vi negativ där som vi multiplicerar in så har vi 8 subtraherar med 2a subtraherar med 3. Alltså negativ, positiv, negativ, positiv är hela tiden negativ. Och sen det här. Vi multiplicerar in så vi har negativ 5 adderar med 9a. Så kan vi säga att den här och den här och den där är 0. Så so har vi nio a. Neg negativ två a. Där har vi nio a. Så so har vi sju a. Så då kan vi konstatera att det är det där, som vi pratar om i den här. En. Någonting mer här till exempel 9 är med 2 Multiplicerar med a plus 2 i parentes så vi har 9 där, subtrahera med den här, negativ där till båda Så är negativ 2a, subtrahera med 4. Så har vi 9 subtrahera med 4 är ju 5, subtrahera med 2a. Det är inte så svårt och sen går du till 2101 till at 6 ton is 64 at tail 65 o yung rhythm of yifter na o isa still yan o hardest sa bro ay do